Jag står här med Camilla Hamid, Sveriges enda hijabi och president till Mr. Pig. Camilla, vad är en red flag som kan finnas i folks kök? Oh. Margarin istället för smör i kylskåpet. Ja. Har du någonsin bakat någonting? Och du skulle bara, oh, det här kommer vara dunder, kommer vara nästa grej. Och folk har bara, what's not giving? Ja. Okej, vad var det? Det var när jag smaksatte en kladdkaka med 2 teskedar malen muskot. Alltså det är i klass med att ge någon en drog som gör att de hallucinerar. Oj. Ja. Om jag bjuder hem dig på middag, vad kan jag baka för att imponera på dig? Vet du, vad som helst. Vad som helst? Vad som helst. Jag är den mest tacksamma man kan bjuda på fika på, för det är aldrig någon som bakar till mig. Nej. Så sad. Jag kommer baka ingenting. För jag vill att du ska leva.